Känner ihop det också det här och vi spelade Great. Haunted. Det här med en polare. Säg hej, berätta vem det är. Hejsan. Ja, berätta vem det är. Det är Patrik. Ja. Och jag är polare till Oxid. Yeah! Nu kör vi. Men ja, det här får jag väl visa vad det här spelet är. Det är väl ungefär som Killing Floor. Jävla vad sensa var hög. Men, eller? Nej, det var ingen. Det här ska vara så. Åh, jag är ju en ful jävel. Jag måste sänka sensen lite grann. Scheisse. Hjälp mig, skydda mig. Va? Va? Var du? Där är du. Var är du? Så. Nej, vad är det som händer? Allt fuckar upp. Hur många som helst? Ja, men det är på hard. Men, alltså jag kan inte fixa min sens. Vad är det här? Alltså, ja. Nej. Oh shit! Drog du? Nej. Va? Ja, vi måste... Sådär, springa. Vi måste springa runt. Ja, överlev. Skydda mig. Oh! Där var flyr du. Nej. Man hör det in-game, vet du? Ja, man hör det in-game. Hör man mig dubbelt då, eller? Ja, lite grann. Hör man mig dubbelt? Ja, där hörde man det dubbelt. Hur fan var det man slida? Ska man inte kunna slida? Ja, okej. Ja, något space drop. Nej, det är kul. Åh, ammo! Vad du grejer egentligen? Jag kommer inte ihåg. F! Burst. Åh fan, jag hade ju shotgun nu. Springa! Ja, oh jävlar! Ja, vi springer! Ingenstans att springa! Och sen vet du, de som kollar på det här, de kan inte skada mig om jag vet det typ. Vad är det här? Tycker på K. Vad är det här? Så här. Vadå, vad är vad? Kan du försöka att inte snacka in game också? Vad är det där? Nej, nu är det storm. Shit. Där uppe du, jag måste... Nej, jag kan inte gå upp där, fan. Jag måste rädda dig. Okej, en till sak för de som inte vet, så ska man skjuta ner dem här när någon av sina teammates har dött. Och se, och den här, nu snodde den här jäveln alltså. Ja. Ja. Då är det kört. Det är typ kört nu. Det verkar som att man inte kan ändra... Roundhouse kick. Nej, det dog jag. Fan, jag måste ändra sensen och grejer. Input settings. Jump kick. Vi tar på 24 där då. All humans were wiped out. Tack för en. Oj, nej. Vilka ska du köra? Jag bara tar rad. Jag tar bara rad. Ja, vi tar loss tempel då. Vi har inte kört på as länge alltså. Det är lite svårt, vi kör på medium. Jag tror vi, alltså, spelet är ganska svårt i sig. Så easy ja. Är liksom också riktigt svårt. Beginner, bara face roll. Jag visste inte att jag gick så jävla lätt. Nej, man minns inte det lika bra. Jag tror det hade typ fullt hopp och så hade jag typ inget hopp kvar. Vänta, mute please. Jag mutade en game, det kanske jag skulle gjort tidigare. Oj! Ja, det är enklare att muta. Jo. Grenades! Ja, men nu när jag kan förklara lite mer i alla fall att... här kan man ta upp ammo, då kan man falla vapen. Men
För varje gång, du ser där nere finns det en pistol och sen en bar liksom. Och där kan du, heter det, där ser du när du ska få en uppgradering till ett vapen efter en viss mängd av dem du har dödat. Och när du har dem, viss mängden, det vapen du håller i när du uppgraderar, det blir uppgraderat, obviously. Och så skadar det lite mer eller så blir det helt annorlunda. Som ni såg den här pistolen, den uppgraderade det förut. Och då blev den lättare än, då blev burst för den. Du skulle sett det här, jag exploderade en explosive barrel och sen så exploderade jag typ 5 pers. Alltså, coolt. Ah, nej, fan. Nej, ingen bra. Man, ett bra vapen uppgraderat först är ju den här MP5-man. Oj! Det är den bästa vapen jag tycker man ska uppgradera. Jag tycker på Z så tog jag dir. Vad gjorde du? Oj, ja. Så gör jag det också. Alltså... Jävla epic fail. Jag tycker på sätet, jag ska dö. Jaha. Mm. Jag bara, vad gör du så trycker jag på sätet? Vi kan ta... Vi tar... Vi kan ta... Excavation. Jag ska flytta med mic och se om det blir lite bättre ljud. Jag hade en video nyss som heter Fallout. Ny Vegas. Man hör mig typ andas, man bara... Han var med andas sådär liksom. Jag hoppas inte man med andas nu. Kill the minions to banish evil. Ja, vi är inte jävla såhär. Vi får se. Det är typ paladins. Det här spelet är fan ganska kul ändå. Hade de gjort det typ en kampanj på det här. Kampanj på det här, det hade inte varit fel. Nej! Nu uppgraderade... Nej, det var inget. Jag trodde jag uppgraderade min pistol, men det gjorde jag inte. Oj. Ett bra sätt är att, vet du, spark... Oh, jävlar vad en flagg. Ett bra sätt är att sparka de första mobsen. Ett bra sätt är att trycka på C. Har du gjort det? Ja, C. Ta fram en kniv. One-shotta dem. Eller? Ja, det gör jag. Men fan, jag skulle... Det kanske man skulle ha rebindat. Jag tror jag ska skynda, men nej, det skiter vi. Det är asope. Men någon hittar dock inte. Inte alltid, men oftast om man siktar på huvudet så one hittar man ju. Ska uppgradera kniven. Ah, hjälp! Jag är bakom mig. Vad är det? Det är nere där. Och det är en uppgradering som du sa. På tal om uppgraderingar liksom. Nej, ta inte min uppgradering! Det är min uppgradering! Va? Nej, jag tog ingen uppgradering. Oh jävlar, det är bollar som flyger. Ah! Det är nu börjar det bli lite så mycket. Va? Ah, det... Oh! Jag tyckte det var du. Man ser på de här om de är lite så starkare. Oj, jävlar. Nej, skjut dem då! Aj. Vad gjorde jag där? Ingen jävla aning, men jag tycker du ska springa. Vad jävla... Aj! Vad du för jävla shite? Oj. Jag dog visst. Ja. Alltså det... Jag ser... Det verkar som att man inte kan se HP på något sätt. Jag vet inte. Jo, nej. Jo, längst upp till höger. Eller? Höger längst upp, det är inte HP. Nej, inte. Är inte vad jag vet, för den... Den sänks ju för mig. Ja, men inte... Va? Nej, men jag tror det är färgen i sådana fall då. Eller? Har du uppgraderat din kniv? Ja. Hur fan uppgraderar man den? Va? Nä. Du lyckas ju. Jag gick på jävla... Så bra. Vad är det här? Jag bara konsol kom här och så skriver jag hej. Men vadå, springer jag iväg? Nice. Oh snap. Oh, vad fan är det? Vad har det? Environmental.
delivered a message. Ah! Nej, tog någon den? Ja, han tog mig. Men kuk. Massor av gladus. Ja! Åh, ja. Oh, gött! Varför fan ska jag... Aj, jag håller på där. Alla de här stormarna, då ska man ju liksom springa in med mig. När de är efter. Jag kommer tre. Ja, gärna. Va, vad fan? Alltså, vad är du liksom? Du är under marken. Aj, nu springer jag ut. Jag hoppar ner tre. Jag springer, ja. Vi måste hålla, alltså vi måste hålla samma ställe för att det ska gå. Åh! Det är en till uppgradering. Jag har ingen, jag har bara fått en uppgradering totalt. Jag har min M4. Håll bara en kniv som uppgradering. Ta den där du. Jaha, vill du ha den eller? För jag vet. Nej, jag sa ta den du. Kan du dö eller? Men alltså du... Har du lika lite HP igen? Vad fan? Vad fan var det? Ah, nu kommer det så här asjobbiga. Ah, du är inte död än. Jag trodde du dog. Ska vi ta tiden då? Jaha, du. Åtta! Hur dog jag där? Ingen aning. Ta mig in till tiden, det vet jag. Fast tiden är ju... Ja, i och för sig. Nice! Jag har överlevt längst, det är lite kul. Jag suger på det här. Nej, se inte att jag... Vad är det här? Jag är en motorsåg! Vad ska jag äta? En jävla motorsåg! Nu har jag bara pistolen. Det här är inte bra. Jag behöver ammo. Och det är snabbt. Vad är det jag sa? Åh, ammo! Yes! Alltså det bästa är nästan att bara uppgradera ett vapen, egentligen. Oj, nu waste jag ett skott, det är inget. Varje gång man reloadar så waste man ju skott. Tre! Oj, tja! Har du en jävla chainsaw? Åh, där nere, längst ner till höger, det är som jag... Ska vi vara här eller? Då. Här är väl ett bra campställe? Men... Ja, rätt bra campställe. Varför ställer du vägen för det? Ja, jag försöker. Ah! Bakom det eller? Jag springer och tar det. Ja. Vi springer här. Vad är en krons då? Ja, det är de där som gör att... det är väl de som gör alla de här stormarna. Nej! Dog jag? Nej. Det var jag. Ja, dog du? Det är ännu värre. Jag skulle ha på. Jag har dött hela tiden, du har inte dött någon gång. Jag har inte dött den denna gång. Nej. Good and a bad, and you just ugly. Vad är det där som är... Vad är det som är ovanför i... Nej, nej, Vet du det? Vadå? Vad som är ovanför våra scores. Jag tror det är vårt HP. Nej, alltså inte det... HP:et är ju längst ner till höger. Jaha, det är det fan. Jaha, men det är hur långt det är kvar på vågen. Ja. Vågen? Ja, men det heter så. Vad fan? Oh shit. Upp! Nej, fan. Okej då. What? Fuck. Det är lika många med på spel hela tiden. Det är ingen sån random spawns.
Någon som virvelvind som håller på. Det är lite kul att du har dött mest. Jävla ägt. Oh, ingen ammo. Det är en snubbe där uppe med HP. Vill du låta det? Jag tog den. Det är bra att du tog den, för jag behöver inte. Inte ja, än i alla fall. Jag märkte det. Jag behövde bara lite grann. Vad fan är det? Jag försöker ta den. Om jag kan det. Hur man nu kommer. Oj, oj, oj. Jag vet inte ens om man spår upp för... Trappor. Ja, det är space. Eller trappor, trappor. Alltså, du vet att man måste döda dem, inte bara springa iväg, va? Jag vet. Nej, jag håller på där. Jag behöver verkligen hoppa då. Jo, nu... Jävla hammaren här. Nej. Fan. Var du, är du död? Nej, jag har 12. Jag hade 10 HP. Det var inte svårt. Och jag har 16 HP. Det är asmycket. Eller... Oh snap. Jag har redan förstört för mig själv. Nej, fan. Hur långt klarade du oss? Långt i alla fall, tyckte jag. För att... Ja, 159 deaths. Eller kills. Jag dog en gång, du dog fem gånger. Ja, men... I alla fall, det här är slutet på den videon. Jag körde med Lee den här gången. Ja, men nu på slutet på den här videon. Vi hörs i nästa video, hoj.